Ja, herregud. Det är mörkt ute, tjejer. Jag tror att vi den här veckan sätter upp julbelysningen. Eller jag menar julstjärnan. Eller vad säger du, Robin? Upp med stjärnorna. Idag. Nej, men vi väntar ju på leverans från Elon. Ja. Hur är det med dig, Chloe? Bra. Är det bra? Vill du gå till Mia idag? Vet du vem som kanske kommer hem till oss i eftermiddag? Amanda. Mm. Våran tredje familjemedlem. Nej, mormor kommer nog inte idag. David hemma längre. Jo. Nu kommer Irvid. Nej, bara Amanda. Bara Amanda. Mm. Men nu måste vi till skolan, Hailey. Jag ska ju med dig en sväng idag. Ja. Det blir mysigt. Hoppas på att det blir lite ljusare ute snart. Nej. Så, nu ska jag och Mandy gå ut och gå. Kan vi det? Kan vi gå ut och gå? Alltså, jag måste sluta prata så himla fjantigt. Åh, hej åh, hej åh. Nej, men idag är det måndag. Det är så svårt att hänga ihop här med alla dagar och vloggar. För att jag tror att när den här vloggen kommer upp så är det onsdag, tror jag. Så om ni vill kan ni alltid kommentera hur en vecka har varit. Och sen kan ni också, vi ska börja med det här igen. Men allvar, vänta lite. Vi ska börja med det här igen med dagens fråga. Så peppra på med dagens frågor. Det kan vara stora som små. Så ska vi försöka svara på det. Och nu ska jag faktiskt gå bort med soporna. Och så ska jag gå ut med lite saker i garaget som inte ska vara här. Och sen ska vi... Mandy! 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 Har vi en hund som heter Mandy här? Mandy! Kom här! Du får inte gå dit själv. Ha? Du är trollet. Nej, och sen så, vad ska vi göra idag? Så kolla här. Titta här så dulligt. Och kolla, där är en sån dullig hund. Nej, men så dagen idag, ja. Det händer inte så mycket mer än så faktiskt. Jag kan inte kolla nu, det blir inte roligare än så här. Jo, det blir det. Det blir mycket roligare än så här. Jag ska sätta mig och jobba lite, redigera en vlogg från helgen. Den här filmen kommer inte upp förrän på fredag, kommer jag på nu. För vi har ju en vlogg från helgen. Och den kommer ju komma upp före. Ja, ni ser, dagarna går lite ihop. Men jag tycker det är kul med vloggar. Det känns som att vi är en kanal där folk tycker det är roligare med vloggar än typ challenge och sånt. För de videorna när vi gör vloggar, de går jättebra. Mycket views och sådär. Men när vi gör challenge är det inte lika bra. Nu får ni ursäkta kaoset i våran garage här. Jag ska lägga in... Vi har haft en påskkrans framme tills Mandy, eller ska du inte vara tills nu, och det känns lite onödigt. Gud, vi har alldeles så mycket saker här inne. Saker som ska säljas och slängas och säljas och slängas. Ja, det är alltid kaos i ett garage. Så städar man och slänger massor på tippen. Sen fylls det på igen. Men vi måste i alla fall rensa undan lite. För att så som det är nu... Jag gillar inte när våran entré här ser ut som en soptipp. Oj, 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 vad du springer och håller på, Mandy. Oj, oj, oj. Så att vi lägger detta här inne så länge. Så fyller man bara på med mer skräp. Men idag är det ganska... Alltså det är lite kallare i luften idag, vilket jag gillar. Lite friskare. Och så är det... Bajspåsarna ska vi slänga där. Den kan vi slänga där. Och den tar vi och slänger där borta. Jag vet inte ens vad det är för någonting. Vet här, Robin, han lägger saker här som att det vore någon slags avfallsstation vid våran entré. Men någonting som det fylls på med varje dag, det är bajspåsar. Men alltså alla hundägare, snälla plocka upp bajsen efter er. För att det är typ det värsta jag vet, när man går ut och går med hunden och så är det bajs överallt. Så, den här kan vi ställa ut i garaget. För den är... Ska till klippen, den kan jag inte slänga här. Nu måste jag ha båda händerna, tror jag. Nej, bra. Nej, men så att ös på med någonting härligt som ni vill dela med er av. Jag tycker det är så himla kul när vi får ha de här gåsen med er och när ni kommenterar. Jag svarar ju på alla kommentarer som kommer in. Okej, nästan alla. Så många jag hinner. Men verkligen så mycket som jag bara kan, för att jag tycker det är väldigt kul när man kan samtala med er. Men nu håller jag på att få kramp i armen. Och nu, Mandy, ska vi gå ut? Ut och gå! Oj, oj, oj! Hoppas jag inte har varit alldeles suddig här nu. Alltså det är typ så här kusligt i skogen idag. Det är helt knäpptyst. Flaxöra, du, håller ditt öra på att ställa sig upp eller? Mandy, du får skaka till det där örat lite. Du, hallå, då var det titta, eller? Men ni ser, alltså det är helt tyst. Man typ hör när alla djuren i skogen springer. Vad är det som händer med ditt öra? Mandy, vad är det som händer med ditt öra? Ja, herregud. Ja, nu är jag i alla fall ute och går i skogen. Alltså, om det är någonting som jag verkligen mår så bra utav, så är det att gå i skogen. Frågan är om det är den vägen man kommer över. Jag måste kolla en sak på Google Maps. Oj, är det något? Nu ska vi se om ni kan hitta vart jag är någonstans. Ja, det är nog banne med det, Chloe. Mandy. Om jag fortsätter gå på den vägen som är där, kommer jag rakt över till Ullstorp. Smart. Den är väldigt bra den vägen, för den är väldigt fin. Nu ska jag ta mig över den vägen. Inte lika bra. Men kom Mandy! Men det finns ingenting som får mig må så bra som att gå i skogen. Det är väldigt rogivande och väldigt... Ja, men man säger man hör fåglar, man hör... Nu jobbar jag lite samtidigt under tiden så jag har lite möten över telefon. Men det kan man ju försöka skippa. Men ibland kan det vara nödvändigt. Men det är väldigt, väldigt härligt att gå här. Det enda som jag kan vara lite orolig för är att man möter typ en varg. Så det finns det lite vargar här just nu. Och det känner jag inte riktigt för att jag vill träffa. De är... Men alltså, jag tror att en hennes öra kommer ställa sig upp. Så. Ja, det är gulligt. Som helst. Men, ja. Ja. Det blir som sagt väldigt mycket mi. Och det är inte jättekul. Men jag funderar på vad vi ska hitta på för kul eftermiddag. Eventuellt kommer Amanda eftermiddag. Och vi ska käka tacos i allihopa. Och sen kanske vi skulle baka pepparkakor igen. För det är så mysigt. Och baka pepparkakor. Hej! Kondition, det har jag. Något. Men det kan faktiskt vara lite mysigt. När det blir så mörkt så det blir så fort nu med. Men det, matte har ingen kondition. Matte blir flåsig. Hej då Mandy. Hon bara drar det och jag mitt ben. Tvätt i mängder. Nu fick Mandy lite ben. Ligger du där och nära då tills jag kommer? Fick även ett sånt här ben, men det ratar hon lite. Och för er som undrar, den ska inte vara där. Den har bara inte kommit ut i garaget. Hej då Stumpis. Tills sen. Ja. Nu ska jag åka och köpa lunch. För jag är så hungrig. Oj, nej. Nu har jag gjort så igen förmodligen. Jag slängde soporna förut. Och jag kan svära på att jag glömde nycklarna där borta. Igen! Jag blir så trött på mig själv. Jag slänger soporna, stänger igen dörren. Så tar jag inte nyckeln. Jag förstår inte, de måste tro grannarna här som bor här att jag har typ Alzheimers. Och det är inget fel med det. Men det är lite synd att få det när man är 31. Jag får köra bort och kolla om den ligger där. Annars har jag tappat den i skogen. Eller så ligger den inne. Ja, vi får se. Jag måste lösa det. Jag orkar inte. Jajamensan. ordning med mig kan man väl säga. Tjuppa Rita, nu var jag hemma igen. Oj, vad ska du göra nu då? Vad är det gosigt jag sa? Åh, det är gosigt. Ska vi gå ut i skogen och leka? Ja. Nu ska Mandy ta Hailey. Ropa! Ta henne! Kom då Mandy! Bra! Oj, nu tappade hon den. Kom där! Ja! Duktig! Nu ska Hailey springa igen. Och så ska du vänta. Och så får du använda din... Nej, ett steg bort. Får du använda din lilla näsa, Mandy. Så du hittar henne. Skynda dig! Var är Hailey någonstans? Ta henne! Nu är Mandy trött. Ja, jag tror hon försökte lura oss lite för att hon skulle ta ut dig den. Ja. Nu ska du hem och käka lite sen åker vi till stallet. Tänker att Mandy kanske ska vara hemma från stallet idag och mysa sig. Eller ska hon följa med, tror? Kan du åka med till stället? Ja, det är mysigt i för sig. Hej, skrotisar! Dollarn är så PMSig, alltså. Nu ska jag fylla på vatten. Jag fyllde på fullt här igår. Snacka om att de dricker mycket vatten. In skrotisar! Se vad Hailey gör. Jag tror hon är inne och fikar. Ska vi slå vad? Vad gör du? Du, kan ni gå och göra hör du och Mandy? Perfekt. Så fixar jag lite med vatten och mocka. Ja, får se. Åh, titta fint. Dolly och Shaggy. Det blir så bra. Jag såg inte fler box nu då. Nej, det är rätt box. Jag gjorde Dolly igår då. Ja, tjura lite. Vi ska rida ut en sväng. Han kastar sig ut färdigt. Mandy, kom med dig! Mandy, kom med dig! Kom med dig! Ja, skynda oss innan det blir för mörkt. Vi måste köpa mer reflexer. Rätt sagt, vi måste köpa reflexer. För vi har inga. De stövlarna har vi köpt på XXL. Det är ju vinterns måste alltså. Ja, jag räcker. Nu rekommenderar jag det. Nej, hästbajs! Men låt henne vara, Hailey. Du kan inte hålla på och ropa på henne när du sitter på hästen. Dollarn blir helt sur då. Stanna. Mandy, kom här. Ja, men trav är ju bra trav där. Köra långsam galopp sen då. Nästa varv. Alltså nästa varv. Ja. Det här är alltså styrketräning, backträning för Mandy. Dolly. Mandy hon är där. Och konsten är att faktiskt kanske inte gasa på nu utan att låta henne galoppera i ganska lugn takt. Bra! Mandy, kom där! Mandy, kom här! Kom här! Duktig, sitt! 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 Bra, du är duktig på att sitta. Nu blir det lite skogen också innan vi åker hem. Nollan tycker det här är så roligt. Chloe, kan du visa följarna hur duktig du är på att äta nu då? Och utan att hälla hälften utanför också. Det är väldigt viktigt. Kolla min fina bukett som jag köpte igår. Eller jag köpte dem var för sig. Bra! Går det bra, Hailey? Nams, nams, nams. Tacos på en måndag. Det tycker jag borde bli tradition. Mamma, behöver jag äta mer? Jag tror vi äter oftast tacos på måndag. Mamma, behöver jag äta mer? Ja, alltihopa ska ner i magen. Pappa hjälper dig då. Som jag fick köpa tjejer. Ja. Vad mysigt du har det. Vad fint det blir. Vet de ens om att vi gör det här? Ja, nu vet de ju det. Nu ja. Nu ja. Vi ska ha ståtlig ponny. Där är Shaggy. Mm. Inga underhalsar nu då? Nej. Titta, den har inte underhalsar. Oj, kolla vad fint Chloe. Vad duktig du är. Okej, och vi låter inte Chloe ha en kniv. Hon har den bara när vi ser. Amanda är här igen. Woo! Så, nu är det dags att köra dagens fråga. Den kommer från Ellen Nylander och hon skriver så här. Ska ni åka till fjällen i år? Och om ni ska det, vart och vilken vecka? PS älskar er kanal. Tack så jättemycket Ellen för din kommentar. Och ja, vi ska åka till Kleppen i år och vi åker vecka 7. Så det är det, men fortsätt att ösa in med dagens frågor så kanske just din fråga tas upp i nästa vlogg. Och om inte annat så får ni ha en jättefin dag. Puss!